Jag säger varmt välkommen till Josef Bexell, VD Bond Health Group. Jag tror inte så många känner igen Bond Health Group. Kan inte du berätta lite mer om bolaget och bakgrunden? Ja, först och främst tack för att jag får med. Bond Health Group är Axel Johnson-gruppens satsning på hälsa. Med fokus på att främja en hälsosam livsstil och göra det genom fokus på aktivitet och kost. I viss mån också recovery och återhämtning, men det är skopet. Det är gymkedjan STC, Bruce Studios som aggregerar träning, Aspire som är en friskvårdsplattform för företag. Och så har vi en fjärde satsning som kommer här om några veckor. Spännande, en liten teaser, då får vi återkomma till den. Men kan inte du prata lite om hur länge har du hållit på med det här och vad är det du tycker är roligt med det här jobbet? Började 2015 kom jag i kontakt med STC och då satt jag centralt på Axel Johnson-gruppen, jobbade med deras investeringar och vi ville bygga upp någonting vid sidan av deras matbolag som fokuserar på ett nytt område, något som tillför något gott i samhället och hälsa ligger väldigt nära till hands för de flesta av oss. Så där började egentligen resan. Bruce Studios kom in 2019 och sen för 2 år sedan så började de här tankarna på att vad händer om de här 2 bolagen faktiskt vill samarbeta med varandra? Vad kan vi skapa då? Och då blev det Bond Health Group. Stämmer. Hur tycker du att branschen har förändrats under de senaste åren om du började med här, eller kom i kontakt med det här 2015? Redan 2015 så såg man att det bubblade, branschen växte. Fler människor såg ett behov av att jobba aktivt med sin hälsa, röra på sig. Lite som en motkraft till allt stillasittande och den här mentala pressen av att alltid vara uppkopplad. Pandemin blev ett hack i kurvan kan man säga, men några år senare så var vi tillbaka på samma trend. Och fler jobbar aktivt med sin hälsa, fler tränar på olika sätt. Så gymmet är egentligen bara en del i ett mycket bredare tjänsteutbud nu. Vad ser du för trender just precis där vi är nu då, inom den här sektorn? Ja. Just nu ska jag säga Hyrox tar över efter CrossFit. För de som inte vet vad Hyrox är? Ja, men det är en kombination av löpning och styrkemoment i tävlingsformat. Så det går undan. Pilates, reformerträning växer också. Sen har jag även recovery som kanske inte är träning men som ett viktigt komplement växer. Men även utanför väggarna har vi löpgrupper bland annat. Vi ser konditionsloppen så är det slut på rekordtid. Så det är en bred flora. Det är en bred flora. Vi kan väl stanna kvar lite vid just Axel Johnson. Hur är det att ha Novax som ägare och vad skapar det för möjligheter för er att utveckla bolaget kontra andra? Ja, för Bond har det varit ganska avgörande skulle jag säga att ha en ägare med en långsiktig tidshorisont. En ägare som bryr sig om vad slutresultatet blir för den enskilda individen, kunderna och de anställda. Jag brukar likna det vid att vi bygger ett hus för att bo i det, inte för att sälja det. Men resultatet blir likväl någonting fantastiskt. Vi behöver inte jaga nästa kvartal. Vi behöver inte jaga nästa års resultat. Vi bygger någonting som ska ha en stark position på en 10-års horisont. Vad har ni för slutplan då? Vad är slutmålet om 10 år? Det här är en rullande plan. Det finns ingen exit-strategi. Vem vet? Vem vet? Hur bygger man bolag i den här branschen? Hur skiljer STC exempelvis som gymkedja sig från Nordic Wellness eller Sats som man också stöter på rätt ofta? I en bransch som växer så är det ju för en passionerad entreprenör så finns det möjlighet att slå sig in och ta en position. Det i sig är inga utmaningar. Jag tror en utmaning är att det finns finansiella investerare som går in i lite mer kortsiktigt. Som drivs av att skala upp något som de sen kan sälja inom en 3-5 årsperiod. Och då finns det ganska många knep att ta till som höjer resultatet. Du kan strunta i återinvesteringar. Du kan rabattera ut medlemskap till folk som du sen förstår inte kommer använda dem. Men det där är inte hälsosamt på lång sikt. Men ja, det ställer till det lite för oss ibland kan man säga. Tycker du att det är vad Sats och Nordic Wellness håller på med? Nej, det skulle jag inte säga nu. Sats har ju absolut haft finansiella ägare och liksom
Det har ju varit synligt i vissa beslut som de har tagit historiskt, men nu är de i en annan kontext och jobbar mycket mer långsiktigt hållbart. Och Nordic Wellness, det är entreprenörsägt. Ja, han brinner ju för det han gör och hatten av, får man ju säga. Vi sitter ju på ert gym som ligger vid Hötorget. Jag bor själv i Stockholm, man blir väldigt Stockholmscentrerad, men som jag förstår så är STC och Nordic Wellness framförallt större då i resten av landet, medan Sats kanske är mer fokuserat på Stockholm. Kan du diskutera det lite? Ja, men jag tror den naturliga frågan när man är i Stockholm och pratar om STC så frågar de hur stora är vi jämfört med Sats. Men till numerär, vi har ju 3 gånger så många anläggningar som de har i Sverige och merparten av dem är utanför Stockholm. Nordic Wellness likaså, de är större än vad vi är. Nordic Wellness och STC var ju samma kedja en gång i tiden under varumärket Sportlife. Men det är länge sedan. Men sagt, vi har helt olika position, helt olika geografiskt fokus mot Sats. Och, ja. Hur skiljer sig era målgrupper, skulle du säga? STC jobbar mycket med gymmet nära dig. Det ska vara lättillgängligt. Det är många kvartersgym, bostadsnära gym. En lite annan typ av miljö än de klassiska, stora, bullriga gymmen med mycket speglar och techno. Vilket gör att vår målgrupp är nog några år äldre. Inte jättestor skillnad, men det är kanske fler som tränar på SC för att må bra än för att se bra ut. Om det säger någonting. Jag tycker ändå det säger ganska mycket från mina erfarenheter av gymstycker. Väldigt välformulerat. En viktig fråga tycker jag också är så här. Vi har fått Sats som har gått väldigt bra på börsen senaste tiden. Man har förbättrat sin lönsamhet ganska mycket. Hur ser er lönsamhet ut och hur går det att växa och hålla sig lönsam samtidigt? Vår lönsamhet är, jag skulle säga, i linje med branschen. Sticker inte ut åt något håll. Men vi tar inga utdelningar utan vi återinvesterar allting i tillväxt. Om man säger den vinsten som SC genererar går ju tillbaka in i flera anläggningar och vässat kunderbjudande. För vi ser att det finns mycket kvar att göra. Det är många som inte har ett bra gym nära till hands. Så vi satsar helt på det. Bruce Studios är inte lönsamt. Men vi ser att Sverige som mogen marknad, där går det runt. Och långsiktigt så ska merparten av Bruce intäkter ändå gå till partners. Dit medlemmarna går och tränar. Så affärsmodellen bygger inte på att allting ska till oss. Tvärtom. Hur prioriterat är det ena eller andra då? Hur prioriterat är att växa kontra att liksom behålla eller bli mer lönsam, skulle du säga? För STC då kanske framförallt. Jag tror det är viktigt att känna att affärsmodellen är sund, att den håller, att det finns en underliggande lönsamhet. Men bortom det så måste man underhålla anläggningarna, återinvestera så att gymmen inte står och förfaller. Det är lätt att prioritera bort i några år om man bara tittar på kassan. Men förr eller senare så kommer någon öppna bredvid och nyrenoverat och då står det där med kunder som inte tycker att de längre får vad de betalar för. Så det är livsfarligt att inte återinvestera. Men sen tillväxt, vi vill förbättra folkhälsan, vi vill nå fler människor. Vi pratar om, som ett övergripande mål, antalet individer och träningstillfällen. Det är liksom överordnat marginalmålet hos oss. Så att det är vårt övergripande syfte, skulle jag säga. När man går på i alla fall Stockholms gator så känns det som att det ligger gym i nästan varje hörn. Vad säger du till de som tycker att det råder en överetablering i den här sektorn? Det fick jag höra redan när vi gick in i STC 2015. Det var en vd som sa till mig att det finns för många gym så vi öppnar inte nytt. Jag har fått höra det flera gånger sedan dess, men det bygger ju på ett antagande om att marknaden är statisk, att inte fler tränar. Att inte bostadsområden, kontorsområden förändras eller att kunden vill ha något annat. Så jag skulle säga vissa områden fullpenetrerade, ja. Men ser man till bredden av träningsformer, vilken typ av anläggningar och vart de ligger, så finns det väldigt mycket kvar att göra. Så står hela långt ifrån. Vad är viktigast för att få in en ny kund? Är det att liksom, med erbjudanden eller hur får man in nya kunder? Alltså, nyckeln är ju att få dem att träna. Liksom, får man dem att göra några träningstillfällen, alla vägar dit är rätt. Men att rabattera ett kort till någon som sen inte börjar använda det,
då har man inte åstadkommit någonting. Det skapar ingen samhällsnytta, det skapar ingen långsiktighet i affären heller. Så nyckeln är att få in folk. Och, ja, vi har ju en strategi som inte bygger så mycket på rabatter. Den funkar för oss. Andra kör andra metoder. Vad skulle du säga är din favoritträningsform? Jag har mycket dragen åt konditionsträning, måste jag säga. Men jag har spenderat åtskilliga timmar i gymmet genom åren, även om det inte syns. Så. Hybrid får man säga, kanske. För den som har svårt att motivera sig att gå till gymmet, vad tycker du är bästa sättet att ta sig dit? Ja. Man måste ju bara över tröskeln. Jag som tränar mycket har ju de där tankarna inför nästan varje pass. Om man tänker att bara jag kommer in och gör 5-10 minuter så är det bra nog. Det är liksom det där tricket att komma över. För när man väl har kört 10 minuter uppvärmt så kommer ofta resten av farten. Så att man måste lära sig lura sig själv. Det är om det så är knyt skorna eller byta om eller ja, vad man nu behöver göra.